Jo, det var... Jo, jag tyckte det gick bra. Ja. Tyckte jag. Ja, kan du ta oss igenom åket? Ja. Ja, hur var det? Det var lite... Lite mycket kullar och sånt där. Det var lite sådär... Lite rädd att jag skulle åka ur, men det gick... Jag hållde mig på banan. Ja. Det var det. Du ramlade ingen gång? Nej. Nej. Vilket publiktryck? Ja. Ja. Har du åkt inför så mycket folk innan? Nej. Hur var det? Ja, det var jättebra. Vad tänkte du innan du startade där uppe? Jag fokuserade på portarna, hur jag skulle åka. Ja. Och fokuserade på mig själv. Jag skulle åka snabbare åk än jag gjorde igår. Ja. Fortare och tänka på liksom det här kommer gå bra. Ja. Inte tänka så mycket. Nej. Bara köra. Gick det fortare? Ja, lite. Ja. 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 Jäklar vad vi är duktiga! Vi är så duktiga! Ja. Jag är stolt! Är du det? Ja. Allihopa sköter sig hur bra som helst. Ja, och det, de åker så fort, de åker så bra. Ja. Super!